God morgon för sista gången från den här sängen. Klockan är 7.46. Vi bestämde att gå upp lite tidigare idag eftersom det är vår sista dag. Så skippar vi träningen, så vi tänkte äta frukost nu redan vid 8. När frukosten öppnar. Så vad har det gjort, och sen ska vi lägga oss i en solstol. Fast tror ni det ser bra ut ute på himlen? Nej. Det är helt grått och igenmulet. Så ja, det kanske inte blir så. Jag vet inte vad vi ska göra då efter frukost. Men vi får hoppas att det spricker upp, för lite sol vill jag ha på mig innan jag drar härifrån. Sista frukosten, så jag håller inte tillbaka nu. Jag tog äggröra, bacon, tomat och sen macka med palmskinka och tomat. Och sen tog jag 2 wienerbröd med Nutella, och det är både vit choklad och ljus choklad i den här. Det är därför den är lite så här randig. Mums! Och så äppeljuice. Så där, nu äter vi frukost och vi är på rummet för att vädret suger. Så jag har tröstat mig med lite internetshopping. Jag har beställt ett par vita kostymbyxor och ett par vita klackar för att jag ska på The White Party snart. Så nu mår jag lite bättre. Men vi ska i alla fall trotsa vädret och lägga oss i bikini och försöka få fram solen på något vänster. Sen lär vi åka till flygplatsen om cirka 2 timmar, så det är inte så mycket tid kvar. Thank you Gran Canaria for bringing us such a lovely weather the last day. Oh, you rock. Yeah. Update, inte skitvarmt. Det gick inte så bra för oss att sola, för att solen kom aldrig fram, så vi gick upp och fixade oss istället inför hemresan. Klockan är nu 11:30 och vi ska vara nere i lobbyn 12, och då kommer en taxi och hämtar oss och ska skjutsa oss till flygplatsen. Här är min resoutfit, den är i princip samma som jag flög hit i, bara det att jag har en annan topp. Men så här kommer jag se ut idag. Vi kan göra en liten snabb what's in my handbagage, bara för kul. Jag har min systemkamera. Min dator, p-piller, dataladdare, bok, solbriller, plånbok. Ja, det var allt. Och sen har jag den här lilla crossbodyn, och då har jag bara den här vloggkameran där i, och mobil, och hörlurar och nässpray. Så det var det. Let's go. Tidsoptimister som familjen Ahlborg är, så fick de ringa ner oss till lobbyn för vi var sena. Nu är vi på flygplatsen och håller på att hitta stället där vi ska checka in våra väskor. Nu har vi precis gått igenom säkerhetskontrollen. Jag klarar mig utan pip, inte mamma dock. Det piper varje gång mamma går igenom. Alltså jag vet inte vad det är, men varje gång piper mamma. Men inte på mig. Vi beställde 2 baguetter. Och så fick man med typ chips och vatten. Jag kan visa. Vi tog en sån här BLT och en med parmaskinka. Och jag såg sen att det är parmaskinkssmak på chipsen. Alltså är det gott? Jag älskar parmaskinka, men jag aldrig äter det på chips. Men vi får prova. Vad heter ni? Hej, Moa. Hej, Marley. Ja, hej. Du blir ju snygg. Ja, men jag vet, du är supersnygg. Varför blir jag så ful, eller? För att jag fick mitt ansikte. Nu ska vi vårda. Nu är vi på planet. Thank you.
kolla på våra väskor. Sen kommer pappa och hämtar oss och ska vi åka hem. Hallå. Hallå. Nu är vi i bilen. Pappa har hämtat oss och nu ska vi rulla hem till Gävle igen. Klockan är 20:10, så vi kommer vara hemma vid 12 någon gång. Så den här videon kommer komma upp väldigt sent. Men jag ska försöka redigera och lägga upp den innan jag somnar. Yeah, lovely. Wow. Oh my god, min säng. Så nu ska jag bara tvätta av det här facet och sen gå och lägga mig i min underbara säng. Så hoppas ni har tyckt om den här vloggveckan, att ni har tyckt om att följa med på min semester. Jag tycker att det har varit jättekul att vlogga. Så jag hoppas ni har tyckt att det var roligt att kolla. Så kan vi förhoppningsvis göra någonting sånt här igen. Så får ni ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!